Hej och välkomna. Vi tar om. Hej och välkomna till Fake News. Där ni ska få höra overkliga saker som har hänt. Och de här sakerna har inte hänt på riktigt. Första saken är att, okej, då så. Treåring drunkna i chokladsås igår klockan 58. Sen så, nästa sak. Kameramannen här har plötsligt blivit till en robot. En robot som bara kan göra pizza. Nästa sak. Mjölk från kor har nu blivit farligt för dem som inte tål giraffmjölk. Sen så har vi, och sen är det, ja då så. Och vi har veckans extra nyhet. Och det är att världen har slitits i två delar. Det är Nagiala och Nagilima. Alltså har vi alla dött. Och nu så kan ni gå till, vad heter det nu igen? Ja, ni kan gå till Blöderna Bejonhjärtas hus och besöka de två. Jag vet inte varför. Just det, draken Atla har nu är dött av en svår sjukdom. Så där ja. Och det var allt för den här gången. Fake news är bra. Eller prenumerera om ni inte gör det på Max NF.